Baby loons. Baby loons pekbok med färg. Vilken färg har krokodilen? Grön. Krokodilen är grön. Vilken färg har paraplyet? Röd. Paraplyet är rött. Vilken färg har dagsländan? Blå. Dagsländan är blå. Vilken färg har traktorn? Gul. Traktorn är gul. Vilken färg har papegojan? Vit. Papegojan är vit. Vilken färg har bläckfisken? Rosa. Bläckfisken är rosa. Vilken färg har moroten? Orange. Moroten är orange. Vilken färg har chokladen? Brun. Chokladen är brun. Vilken färg har elefanten? Grå. Elefanten är grå. Vilken färg har delfinen? Turkos. Delfinen är turkos. Vilken färg har plommonet? Lila. Plommonet är lila. Vilken färg har bäret? Svart. Bäret är svart. Vilken färg har krokodilen? Grön. Krokodilen är grön. Vilken färg har paraplyet? Röd. Paraplyet är rött. Vilken färg har dagsländan? Blå. Dagsländan är blå. Vilken färg har traktorn? Gul. Traktorn är gul. Vilken färg har papegojan? Vit. Papegojan är vit. Vilken färg har bläckfisken? Rosa. Bläckfisken är rosa. Vilken färg har moroten? Orange. Moroten är orange. Vilken färg har chokladen? Brun. Chokladen är brun. Vilken färg har elefanten? Grå. Elefanten är grå. Vilken färg har delfinen? Turkos. Delfinen är turkos. Vilken färg har plommonet? Lila. Plommonet är lila. Vilken färg har bäret?
svart. Bäret är svart.